som Bob Marley sa, om det krävs pengar för lycka, du kommer aldrig hitta det. Mm. Bro, jag är skitdålig, jag kan inte rappa, mammas död. Mm. Nej, jag gjorde en låt, man hade skämt ut mig, man sa kolla killen, jag kan inte, jag är inte ens bra på det. Jag tror de inte vet att de kan bli bättre, de fattar inte, de har inte sett världen, de har inte sett livet. Så de trodde alltid det här. Den här delen, vi kommer prata lite om förortsdrömmar. Okej. Okay. Och första frågan är, vad hade du för drömmar när du växte upp? Spela fotboll, bror. Spela med alla killarna där. Mm. Ta på sig landslagströja som Isak gjorde. Men ändå Isak han gjorde den så... Men det där var målet innan när man var liten. Men det blev inte så, bror. Varför blev det inte så? Nej, inte, bror. Du har sagt att du halkade längs vägen. Aha. Kan du förklara den delen? Bror, alltså, man hade inte den disciplinen att gå till träningen hela tiden, det är tre gånger i veckan. Bror, yani, ta tåget, vad är det? Varje dag, man kommer från skolan. Bror, man behöver mycket disciplin. Det går inte. Och så är det många människor som inte heller lyckas för att det är svårt. Jag ska inte säga att jag var världens bästa spelare eller någonting sånt, men du fattar vad jag menar. Mm. Mm. Vilken typ av spelare var du? Jag var en lagspelare. Jag var en kille som backade hem, som sprang fram, som jagade boll, som gav viktiga passar, men jag var ingen skyttekung eller något sånt, nej. Men jag var en mittfältare. Mm, mm. Hur är samspel här i jämförelse med de andra i samhället? Känner man att man är en del av samhället när man jagar sin dröm, eller känner man att man blir lämnad åt sidan? Det beror på hur man jagar sin dröm, men ja, det är klart att man blir lämnad åt sidan. För att, är det på grund av vart man kommer ifrån? Ja, det blir så. En väg ut idag kan också bli ens död. Jag menar, det här krabbmentaliteten som finns i förorterna. Varför har det blivit så att det är mycket krabbmentalitet? Istället för att hylla varandra så vill man liksom dra ner varandra. Jag tror det är okunskap. Jag tror de inte vet att de kan bli bättre. Man fattar inte, de har inte sett världen, de har inte sett livet. Så de trodde alltid det här. Det var jag tror, för det är så mycket krabbmentalitet. Enligt dig, vad skiljer en vinnare från en förlorare? Alltså hur man tänker, mindset. Mm. Det är det enda. Mm. Vad är en dröm för dig? En dröm för mig är ett bättre liv kanske. Mm. Mm. Det där är en dröm. Om man jobbar sakta och säkert mot sin dröm, tills man har öppnat den. Hur ser vägen ut från förorten? Är det bara mick och boll som gäller när man är från förorterna? Faktiskt, det är faktiskt de två grejerna som finns. Mm. Det är den som åtminstone som kan jämföra sig med den här gatan också. Mm. Och vad händer när de två grejerna faller? Ja, då det blir plan B. Man kan ta en kille från Rosengård, men man kan inte ta en... Man kan inte ta Rosengård från en kille. 100%, Zlatan sa det perfekt. Exakt. Vad betyder den här citaten för dig när du hör den här? Jag brukar alltid tänka så när jag satt inne. De brukar ta mig typ runt hela Sverige, men man visste ändå att man var från Tensta. Så även fast man inte var där, även fast att polisen hade tagit bort den därifrån, så var man ändå där. Mm. Enligt dig, vad är recept för framgången? Vilja och hårt arbete. Du som tränare, vilka principer är viktigaste för dig så att ett lag ska fungera? Sammanhållning. Mm. Lojalitet. Och att alla ska vilja sitt varsin, alltså alla ska vilja varandras bästa. Mm. Mm. Och nu för tiden så ges möjligheter till många musiker och sånt. Varför har inte du börjat med musiken? Jag är skitdålig, jag kan inte rappa, mammas död. Nej, jag gjorde en låt, man hade skämt ut mig, man sa kolla killen. Jag kan inte, jag är inte ens bra på det. Hade jag gjort det, hade jag varit bra, jag kanske skulle testat, men jag kommer aldrig lägga mig bakom micken. Alltså. Vad gör en artist bra enligt dig? Han showar, jag tror han är mer... Man ska vilja kolla på honom, för att han ska inte vara samma som alla andra. Han ska bjuda på eget. Det var en artist gör. Mm. Men det finns också rappare som har hyllat dig i vissa låtar. Har du någonsin reflekterat över de låtar och sånt? Faktiskt inte. Det är relationer man har till människor som de tycker att jag ska hylla han eller göra så eller det. Mm. Hur definierar du ordet pengar?
värdepapper. Ett papper som man behöver för att överleva. Mm. Inget mer än så. Pengar är inte allt, men pengar är viktigt. Mm. Att komma från en förort, är det bara pengar och materiella saker som är lyckan? Jag tror det är en del som, alltså, det är majoritet som att det är materiellt, att bilen, klockan, lägenheten, vad man har i bankkontot. För att ingen ser vad som du har där inne. Mm. Ingen går runt med X-ray, bror. Mm. Så det är därför man lägger saker och ting på materiellt, men det är inte allt heller. För man tröttnar också på det. Alltså, man har på sig kläder, så man vill inte ha dem längre, man vill ha nya. Så man köper någonting som man vill ha det igen, man vill ha någonting nytt. Så det är ingenting som, det är ingen lycka. Som Bob Marley sa, om det krävs pengar för lycka, du kommer aldrig hitta det. Mm. Men vad är lycka för dig utan pengar? Att om jag har tak över huvudet, mat över bordet, mat i bordet, och sen jag hela livet. Mm. Ja, det är livet går ut på. Jag drar tillbaka lite. Finns det någon artist du skulle vilja hylla lite extra med de andra? Nej, faktiskt inte. Mm. Mm. När man kommer från förorten så är det svårt att inte ha kopplingar. Eller ju, Illa Freeway. Min fucking broder, han måste jag hylla. Mm. Och Biggie Jug, det är två tänsta legender. Mm. Sanningen. Sen det finns en tredje kille, Rasko Official. Han, ingen, det är inte många som vet han, men om du ser den Gustavo, jag hyllar det också. Vi går in lite på poliser och sånt. Mm. För många har ju kopplingar med polisen, en del är helt rädda för polisen ute i förorten. Vad förknippar du polisen med? Jag knullar dem. Jag hatar dem. Varför har du blivit så? De var luffare. Såg vad de gjorde med mig igår. De plockade mig från ett centrum. Jag stod där med mina vänner. De visiterade oss. Sen de bara, ni får inte stå här. Ni vet inte. Så folk ringer in och sånt. Att vi står där med svarta kläder och sånt. Så de körde mig långt in i skogen. Och jag sa till dem, lyssna. Jag har 5%. Min lur kan dö. De bara, du hittar hem. Det är ingen fara. Mm. Sen bara så de kastade mig där. Hur brukar ni bemöta poliser ifall de möter er så? Knulla dem. En polis har blivit skjuten för exakt några månader sedan. Vad tycker du om det? Ja, det där är synd. Ingen bör förlora livet. Det där är lite för långt. Men att poliser, man kan hata dem, fattar du? Mm. Men man behöver inte, nej. Det där, jag har inget med det sånt att göra. Finns det någon situation du gillar när du kommer till poliser? Nej, faktiskt inte. Mm. Hur ska man ändra på de här klyftorna mellan förortsgrabbar och polisen, den här synen? Hur ska man arbeta för att göra det bättre mellan varandra? Det beror på polisen också, ibland de är skitjobbiga, förstår du? De behöver inte vara så jobbiga, men de gör det bara för att de kan. Och då, det är klart, man känner frustration och... Är den på eller kallar på batteri på. Ja. Nej, men jag vet inte, jag svär. Ja, det var min snabba förortsdelen. Ja.